Välkomna till min och pappas alldeles egna cooking show. En far och en son, eller på att säga, en far och en dotter som älskar att laga mat tillsammans. Och på kroatiska! Dobar dan, pozdrav svima. Evo sad ćemo ja i moj Anča da pravimo jedan lijepi kolač. Jajamensan! Idag så ska vi baka lite grann. I våra tidigare avsnitt så har ju vi lagat ganska mycket mat, pappa. Mm. Och jag har ju ett speciellt recept som ligger mig varmt om hjärtat, som är från min kära vän Camilla Hamid. Vi ska baka mjölkchokladsnittar. Det är väldigt, väldigt simpelt. Det går fort. Och det är så jävla gott, pappa. Ja, utan jävla. Jag får inte svära. Nej, okej. Och det är så gott, pappa. Och som i alla våra andra avsnitt så har vi en... Jag är inte med. Och som våra alla andra avsnitt har vi en... Aha! En twist! När klockan ringer så är det en challenge som sker utan att vi har en aning om när, hur, var. Så när klockan ringer ska jag och pappa släppa allting som vi gör och utföra den här utmaningen. Och vi skulle tjäna 100 kronor. Jag ska tjäna 100 kronor. Nej, jag ska tjäna 100 kronor. Framför mig så har vi två godisbitar som tillhör Gino. När klockan ringer så ska jag och pappa sätta oss på golvet med en godisbit var i handen. Den som Gino väljer först vinner och får 100 kronor swisha till sig av förloraren. Jättebra. Och du är ju förloraren då. Så pappa, det vi ska göra först är att sätta ugnen på 175 grader över och undervärme. Det kan jag göra. Sen ska du vispa upp smör, socker, sirap. Så jag börjar med att sätta på ugnen. Vi ska ha över och undervärme. 175 grader. Så, 150 gram smör. Ungefär. Ska vi ha? Den här är helt smält. Pappa, snyggt. Okej, du kan lägga in smöret igen. Ja. I kyl. Ja. En. Och en halv. Snyggt. Har inte hål fint och rakt? Jag håller fint och rakt. Så. Utskällning lite. Och en dropp till. En dropp till. Snyggt. Så jag frågar dig pappa, när bakade du? Har du bakat någon gång i ditt liv? Kakor menar du eller? Ja. Nej, det är. Är det här första gången du bakar? Det är första gången jag bakar. Är det första gången i hela ditt liv du bakar? Jaha. Nej. Jo. Är det sant pappa? Nej, jag bakade innan lite, men det var inte mycket. Vad var, då vill jag veta, vad var? Ja, men det var länge sedan, jag kommer inte ihåg faktiskt vad var det, men... men... Du har alltså inte bakat någon gång pappa? Ja, bakade jag tror jag. Ja, det var länge sedan nu, jag kan inte komma ihåg, men... Ja, säkert. Vad bakade du då? Jag vill veta. Vem skulle jag komma ihåg för 25 år sedan? Hur ska jag... Det är omöjligt att svara på, eller hur? Jag tycker du är jätteduktig på. Ja, ja, jajamän. Snyggt. Vi ska ha lite vetemjöl. 3 deciliter. Och en fjärdedel. Av 4 delar. Ja. Så. Jajamän. 1,5 tesked bakpulver. Och 2 teskedar vaniljsocker. Vaniljsocker. Ja, luktar jättegott. Men den är fortfarande lite... Vi måste få ihop den till en deg. Alltså, vill ni veta en rolig grej? Pappa, du har ju visslat i hela ditt liv. Mm. Alltså verkligen. Och sen jag gjorde var små så finns det en vissellåt som du alltid har gjort i alla år. Ja. Så när vi kommer, när du hämtar oss på förskolan, hur låter det då? Då kommer vi direkt. Och så väckte han oss så den är så här. Ja, den är ganska, jag blir lite glad när du visslar. Jajamän. Och den. Det var sms till er, fattar du? Ja, exakt. Hallå. Sen finns det en till. Ja, exakt. Den också. Alltså, det är så kul. Ja, det är så roligt. Jag blir glad. Jajamän. Så.
Nu har vi degen här framme, det var ju så smidigt, det tog bara några minuter. Nu ska vi dela den på två och sen ska vi ta Lovelias mamma min. Och kavla ut de här två längderna. I med marabou, vika över, okay. Riva över lite marabou, ja. In i ugnen. Nu har vi plattat ut den första halvan av degen. Så vi kommer ta en lång rad av marabon och sätta den i mitten. Och sen ska vi vika över kanterna. Men först pappa, ja. Ska du få riva lite choklad. Ja, ja. Varsågod. Det är inte lika fint som Camillas, men det blir minst lika gott i alla fall. Så man får liksom, den går ju sönder degen, så man får liksom pussla lite grann och se till att man täcker över hela chokladen. Kolla vad fint pappa. Va? Så bra. Där har vi den. Snyggt, det blir jättebra. Pappa? Japp. Ta-da! Ska du vika eller ska jag vika? Ja, det kan du göra. Okej. Okay. Måste leda dig med nu. Ja, exakt. Så. Får man ta lite pussla så här. Så. Japp. Klart pappa! Aha. Nu ska jag in i ugnen. Och chokladen lägger vi på sen när vi har tagit ut dem. Så de smälter det fint. Vi ska gå den i kylen. Helt rätt. Tackar. Varsågod, du har inte kör. Halvtimme 15 minuter. 15 minuter, en kvart. Oj, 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 oj. Det har gått 15 minuter. Kolla här pappa. Den här är det. Så. Titta. Åh, vilken fin färg. Vad fint! Jajamän. Pappa, ha? Hämta chokladen. Yes. Oj, vad fint. Får jag hjälpa till? Jajamän. Det var kul att du får baka för första gången när du är 51 tillsammans med din dotter. Jajamän. Perfekto! Vi vill att den ska svalna lite grann, så ska vi skära upp den i fina snittar. Nu pappa, ska vi skära upp dem här lite snyggt. Japp. Kanske lite snett. Så här tror jag Camilla hade gjort. Inga jämna snittar, men... Det var inget. Det är lika gott också. Japp. Är det så varmt? Nej, men det är så gott. Aha. Ser ni? Så ska det vara. Wow. Ser du pappa, kolla. Jag längtar till dig. Oj, igen! Yeah. Okej, vi tar varsin godis. Ja, snyggt. Varsågod. Tack. Gino! Gino! Du ska hjälpa mig att tjäna pengar. Så, Gino. Jag och pappa har varsin godisbit. Den du väljer är den som vinner. Det blir jag. Det blir jag. Det blir jag. Det blir jag. Och då måste förloraren swisha den andra 100 spänn. Är du redo? Och måste ta dig ut en promenad. Exakt. Okej. Gino. Varsågod. Kom. Varsågod. Kom då. Kom. Yes! Yes!
Ja, det är fullt. Gino, marsch. 100 kronor, 100 kronor, 100 kronor, 100 kronor, 100 kronor. Yay, mamma vann. 100 kronor, 100 kronor, 100 kronor. Men du kan lägga till en nolla. Nej, vad är det med det? Jag ska på semester. Antonia, man är yes. 100 kronor. Yay! Swishy, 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 swishy. Tack! Nästa gång tävlar vi om 10 000 kronor. Oj, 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 oj. Pappa, ja. Det har blivit dags för uppläggning! Nu ska vi se. Är du med pappa? Ja, jag ta från mitten, ja, vi har chokladen. Så. Och handelschoklad. 1, 2, 3. Oj. Vi är lika duktiga som Camilla Hamid. Tack Camilla. Jag ska skicka en bild till Camilla. Vi skickar den till Camilla så hon svarar. Mjölkchokladsnittar, pappas första gång han bakar. Ah, jag har suttit noga. Åh, det var så gott. Men de äter med gaffel ens. Pappa. Ja. Det är ju en till som ska smaka. Ja, ja, men. Och det är Joel. Svensk Jure. Svensk Jure. Miljoner tack till Camilla Hamid för dessa mjölkchokladsnittar. Det är en favorit hemma hos oss faktiskt. Eller hur pappa? Jajamän. Tack Camilla och hej då och trevlig semester. Tack för att ni tittade. Vi ses nästa söndag. Puss och kram. Hej då. Hej då.